passant de nougue The Looking Glass. Pourquoi avec cette envie? Men jag med känsla allihopa, när ni vaknar upp imorgon, titta er själva i spegeln och fundera djupt. Är jag den personen som jag vill vara? Eller är jag en person jag är skapad för att vara? Är svaret nummer två, så gör om och gör rätt. Ni har bara ett liv. Var inte civil. Var inte civil. Tack så mycket. Och fortsätt. Through the looking glass.